Med Dalälven från källorna till havet. Vandring längs älven med Karl-Erik Forslund som vägvisare. Film i 5 avdelningar upptagen 1924 under ledning av Anders Åström. Fotograf V. Arvidsson. Framförd på Röda Kvarn i Ludvika den 5 februari 1925. Stockholmspremiär den 16 februari samma år. Texten inläst av Torsten Dybeck i oktober 1980. En vacker sommardag bryter vi upp från Storgården som vinkar farväl och önskar lycka till på den långa färden. Det var som man tagit tjänst hos en stor och god herre och nu var på väg att tillträda sin plats. Nu går färden mot norr, upp ur dalskogen, förbi de sista träden. Så står vi äntligen på toppen av Storvätteshångna, Dalarnas högsta fjäll. Här ser vi Storåns eller Österdalälvens källsjöar ligga som ett glimrande pärlband i dalen. En och annan övergiven lappkåta bringar oss en tyst hälsning från Skandinaviens sydligaste nomader. Vi följer Storån på dess lustfärd till Hällsjön. Där väntar oss det första nybygget vid älven. Därifrån i båt utför Storåns forsar ner till Foskros, den första byn. Om vintern är det liv och rörelse här uppe. Då hugges allt timmer som på sommaren ska göra sin långfärd till havet. När våren kommer dansar timret utför sångstupet Storåns vackraste smycke. Storån ökar farten. Hon hör hur det brusar inifrån skogen. Det är Grövelån som kommer och vill förena sitt flöde med hennes. När Storån når Idresjön går Norgevägens färja över viken. Det är första gången hon bär en slik börda på sin unga rygg. Idrebyn är den första kyrkbyn på älvens strand. Den enkla gammelkyrkan i Idre har ett ljuvligt läge på stranden. Medan nykyrkan reser sig myndigt bred ur grönskan uppe på rullstensåsen. Stedjan står och lockar fjärran över skogen. Vi måste också här klättra upp på den högsta toppen. Vandrar vi i dalen ner igen,
Fjällets friska vind, han dansar kring oss än. Från Särnaheden syns Nipfjällets mur med Städjans spetsiga torn över Hedefjordens vatten. Kring Särnasjön ligger den största bygd vi hittills mött. Även här har kyrkbyn två tempel, Nykyrkan och Gammelkyrkan med minnesstenen över älvdalskaplanen Daniel Buskovius, som år 1644 i spetsen för 200 dalkarar erövrade Särna och Idre från danskarna. Älven börjar nu sin vandring genom sjumila skogen. I trängslet upplever hon sin ungdoms vildaste äventyr. En fint svarvad jättegryta högt uppe på branten. Storsugnet är den sista och största forsen. Långt uppe i skogen vid Gryvelån stökar en gubbe i sin kärdal. Längre nere vid ån och landsvägen ligger Hållstugans trivsamma gästgivargård. Hållstugans skjutsstation. Härifrån skjutsas till Åsen 1,5 mil 5,25 och till Särna 5 mil 17,50. Bred och mäktig skrider Storälven fram förbi Åsen, den första och ålderdomligaste byn i Älvdalen. Vid Knärån står en gammal skvaltkvarn och tittar snett på den nya landsvägsbron. Rotskans, anlagd 1675 till försvar mot ett väntat anfall från Norge, numera ett av Dalarnas största och stämningsrikaste bygdemuseer. Här låg en gång i tiden Älvdalens gamla porfyrverk. Ett prov på Älvdalsbergens underbart vackra porfyrer är den stora urnan vid Rosendals slott. Ett annat är kungakistan i Riddarholmskyrkan, Karl den 14 Johans sarkofag. Innan vi följer älven vidare till Mora går vi åter norrut och söka efter Oreälvs vagga. I en liten skogskärn i Härjedalen finner vi källan till Österdalälvens största biflod. Vi följer älven in i Orsa finnmark där berg och forsar, sjöar och bäckar alltjämt har finska namn. Detta fall heter Vesinkoski. Norr om älven ligger Pilkalampi Noppi med Noppikyrkan på sin topp. En brandstation på Orsa sockens stora besparingsskog. En bit nedanför tumlar Oreälv ner i ett 10 meters djup och bildar sitt största fall, Noppikoski. Det vackra fäbostället Ärteråsen i Ore har också sitt brandtorn. Här bor folk ännu i eldhus där röken får söka sig ut bäst den kan genom springor och hål. Och här
kan man ännu få höra en vallhornslåt klinga i kvällningen. Vid Ore älv låg en gång Furudals bruk, vida berömt för sin kätting och sina plogar. Nu står smedjorna tysta och tomma. Och herrgården är pensionat. Ett stycke nedanför bruket flyter älven ut i Oresjön. Mittemot ligger kyrkan kransad av höga granar och lövträd. Från Oresjön glider älven genom Noret förbi Furudals stationssamhälle och ut i Skattungen. I Näsets by måste vi hälsa på den språksamme 80-åringen Erik Jök, medaljerad nämndeman och fjärsman. Han är prydlig i sin helgdagsdräkt. Någon annan än socknens egen har han aldrig burit. Vacker är Ore älv när hon skrider ut ur Skattungen. Och vackert ligger Skattungbyn med sitt kapell högt uppe på sluttningen. Förr deltog nästan allt socknens folk i tillverkningen av Orsa-slipstenar. Nu bedrivs den endast av några få. Långt uppifrån Mora Finnmark kommer Emån störtande utför storstupet och rinner under Orsa-Svegbanans järnvägsbro ut i Ore älv. Orsa kyrkby. Till största delen ett modernt stationssamhälle. På Gammelgården dansar bygdens ungdom i sin förnäma sockendräkt. Älven vidgar sig och glider förbi Fogdholmen stilla ut i Orsasjön. Bäcka, åter ett gammalt bruk vars herrgård blivit vilohem. Högt på berget där ovan ligger Fryksås fäbodar, sommartid översvämmade av främlingar.
Nära Bäcka går gränsen till Vomhus, dit vi nu styra kosan. Medan kullorna säljer sina hårarbeten runt om i Sverige, sitter deras män hemma vid sitt korgmakeri. Vomhus var förr kapellförsamling till Mora, och folket bär ännu Moradräkt. Vi återvänder till Österdalälven som just nu är på väg in i Mora. Den skyndar förbi Gopsberget och Gopsmor med Sorns fiskarstuga. Vid Åmänget bildar den ett rikt och livfullt delta. Vid Långlets by vilar timret i stora magasin. Vid Djursgården i Kråkberg. Mora kyrka står som ett spjut mot rymden bort över Siljan. Älven är nu fullvuxen och svänger bred och mäktig in i norret från Orsasjön. Bygata i Mora norret. Norret är ett stort skiljeställe för stockarna från de stora skogarna. Morastrands köping. Kyrkogatan är Morastrands pulsåder och kring kyrkan är de märkligaste sevärdheterna samlade. Sorns Gustav Vasas staty och Sorns gård vid Hemulån. I Utmelands by ligger Skiriol med Mora gammelgård och folkhögskolan, båda Sorns verk. Utmelandsmonumentet. Vittberömd är utsikten från över Siljan från Gesundabergets topp. Den åldriga Gesunda byn. På Sollerön är nästan all bygd samlad kring kyrkan på öns högsta välvning. Från Sollerön tar vi Ängelbrekt till Rättvik. På en kalkstensås ligger Boda kyrka. Högrest och välvuxen. Som Boda folket självt.
Rättviks socken delas i två stora hälfter av Enån som kommer ända uppifrån Boda, där den heter Styggforsån och bildar den vilda Styggforsen. Enån på väg ned mot den långgrunda Rättviken. Världsbekant är bilden av Rättviks kyrka med sin gråa stad av kyrkstall. Vid någon särskild högtid kunna de gamla kyrkbåtarna ännu komma till heders.